Herr talman, det finns risk för att även jag kommer att duva idag. Och kära socialdemokrater, ni kan sänka axlarna. Idag blir det inget ris, idag kommer det bara att bli ros, jag lovar. Jag fortsätter delvis där Nooshi Dadgostar började. Och även jag vill tacka Stefan Löfven för hans tid som statsminister. Arne Geijer lär ha sagt att ordförandeskapet i LO, det är det finaste jobb en arbetargrabb kan få. Och jag vill påstå att Stefan Löfven slutligt vederlagt det påståendet. I Sverige är det finaste jobb en arbetargrabb kan få, det är att bli statsminister och leda vårt land. Den klassresa som Stefan Löfven gjort, det är socialdemokrati när den är som bäst. Vi har olika åsikter om många saker, men här är det lätt att finna varandra. Målet måste vara att alla människor ska kunna realisera sin inneboende potential. Det bör vara faktiskt en källa till nationell stolthet. Att i Sverige så bestäms inte vem som blir statsminister utifrån vilka föräldrar man har, utifrån vilket förtroende man vinner. Och jag vill säga att det är få saker som har gjort mig så obekväm som den buskpropaganda som önskat göra statsministerns tidigare arbete till ett öknamn. Tvärtom så anser jag att vi alla har kunnat vara stolta över att vi har haft en statsminister, har en statsminister som vet på ett högst handgripligt sätt hur tillväxt och export skapas. Jag är också glad över att kunna säga att kanske även om jag påståtts många gånger vara Stefan Löfvens största kritiker, så har jag aldrig haft skäl att misstro hans intentioner. Det är faktiskt få oppositionspolitiker förunnat att så ofta ha haft så många meningsskiljaktigheter med den sittande regeringen och samtidigt aldrig haft skäl att misstro statsministerns goda intentioner. Och inte ens i en europeisk kontext så är detta längre något självklart eller givet. Och därför vill jag framhålla det. Jag vet att det finns en del medborgare som kanske tror att livet som regeringsledare är rätt mycket livet på en pinne. Personal bor i Sagerska huset, statsrådsbil och galamiddagar. Men jag vågar faktiskt tro att Stefan Löfven med lätt hjärta och ett stort leende lämnar allt det där för mer tid till den sanna glädjen som finns i den nära gemenskapen med fru och familj. Och det tycks vara lite grann utav ett mattema på presenterna här hos fler. Men jag har faktiskt en present i form utav en middag för två på restaurang Hillenberg här i Stockholm. Vi försökte hitta en restaurang som serverade fläskpannkaka, för det vet jag att statsministern uppskattar. Men på den fronten så behövs det uppenbarligen fler krogentreprenörer. Men Hillenberg har i alla fall, enligt min mening, stadens godaste köttbullar. Och jag vill kanske understryka att den här middagen för två, den är alltså inte tänkt för dig och mig. Jag tänker att en av mina presenter faktiskt kan få vara att du kan få slippa mig. Återigen, stort tack. Tack, statsministern. Tack, herr talman, och tack så mycket för present och fina ord. Det är inte heller här någon tvekan om att vi har i stora delar mycket olika politiska uppfattningar, men sen privat har vi nog lite mer liknande intresse. Jag tänker på fotboll, som jag vet att Ebba Busch är intresserad av. Tyvärr så har hon valt fel lag, men det är, å andra sidan är det en högre serie än det lag som jag håller på, så att det kanske är något mer rätt. Men jag tycker den där distansen att kunna ha och leva i, naturligtvis vara fullt engagerad i politiken men också ha någonting privat på sidan som engagerar. Och en bra fotbollsmatch, det slår nog det mesta idrottsväg för mig i alla fall. Det som, en annan sak som jag, två saker till ska nämna. Det ena är att jag tror att Ebba Busch, att du var den första som hörde av dig efter terrorattentatet på Drottninggatan, utan flera partiledarkollegor hörde av sig. Vi hade naturligtvis en löpande information om vad som hade hänt, men det kom ett sms där, jag hoppas inte göra någonting att avslöja det, som var väldigt stärkande och stöttande i den svåra stunden, och det tackar jag för.
Det andra är att Ebba Busch har varit väldigt tydlig i hbtq-frågorna. Stått upp för värderingar, stått upp för människor som behöver det stödet. Och jag har ett citat här. Är man inte med mig och inte med partiet på de frågorna har man inget i Kristdemokraterna att göra. Det är ett tydligt ställningstagande som uppskattas av mig, men framförallt av många människor som behöver det stödet. Så det är stort tack för det. Jag uppskattar den tydligheten. Jag uppskattar också tydligheten i äldreomsorgsfrågor. Vi har också diskuterat sjukvårdsfrågor. Det har märkt att det finns, vi har mycket olika uppfattningar, men det finns också, om man tar ett steg tillbaks och funderar på vad är det egentligen vi vill åstadkomma här, så tror jag det finns saker att hämta i framtiden. Men det får någon annan person utveckla i den här rollen. Tack så mycket.